Lagom till jul har nu Kapten Emil släppt sin alldeles egna merch. Det finns t-shirts, luvtröjor och massa annat. Dessa produkter plus mycket, mycket mer finns att köpa på kaptenemil.se. Välkomna, välkomna kompisar. I dagens läskiga episod på min Roblox-kanal. Vi ska spela spökjakt. Ghost Hunt någonting. Vi ska alltså ut på spökjakt hörni. Och vi... Jag vet inte alls vad vi ska göra egentligen. Vi ska alltså leta efter spöken i det här läskiga, läskiga stället. Frågan är... kan ni inte... Nej. Kom med hörni. Och var klickar jag för att öppna? Så, jag måste lägga mig innan. Snälla, kan inte du följa med mig så vi kan gå tillsammans och leta efter spöken? Tack snälla. Okej, vi ska alltså leta efter spöken. Jag har ingen aning om vad spelet går ut på. Bara att jag känner att det är ett läskigt, läskigt gammalt sjukhus verkar det som. Där vi ska försöka hitta ut. Eller spöken, jag vet inte. Antar att på en spökjakt så letar man efter spöken. Jag vet inte varför jag gör det egentligen. Vad var det där? Vad gör du för någonting? Oh, vänta. Här har vi en kamera också. Då kan vi alltså ta foton, antar jag. Hallå? Okej. Det var någonting... Electric lantern. Nej, vi kan inte öppna den. Den var låst. Okej, det var någonting som lät där. Vänta. Har vi en ventil här? Varför går vi in i den för? Det är någonting som flimrar där. Nej, spring inte bort! hallå? Vänta här. Vi verkar ha något kontrollcenter av något slag. Så vi ska se. Kan vi trycka på den gröna knappen? Det verkar som att vi låste upp någonting. Vänta. Vi öppnade den här dörren nu. Okej. Du? Hallå? Nej, den stängdes igen. Jag måste skynda mig, det är därför. Okej. Ursäkta mig, men... jag får helt enkelt göra det här själv. Hon verkar inte hänga på. Det värsta är att jag måste släcka lampan varje gång jag ska öppna dörren. Hörni, har ni spelat det här spelet? Och tycker ni också det är läskigt så kommentera det gärna i kommentaren i kommentarsfältet. Vad är det som låter? Nej. Och förresten hörni, på tal om det, som ni ser här nu så har jag faktiskt fixat min egna tröja här i Roblox. Så gå in på affären så kan också ni få eran fräsiga Kapten Emil tröja i Roblox. Okej hörni, vi fortsätter här nu. Vi slår av den där, vi öppnar den här. Hallå? Vänta. Välkommen står du. Vänta. Någonting är här. Det är någonting som låter. Press C to watch the cameras. Så vi kan kolla i kamerorna. Det gillar vi. Okej. Så här har vi alltså... Vänta, vad är det där? Vad är det som blinkar? Det var andra spelare. Jag trodde det var någonting. Okej, vi måste gå ur. Där, exit. Så, vi tar bort den där. Jag står här helt mörkt. Okej, så. Släpp ut mig. Vi har nu alltså... där var det! Ja. Hallå, hörni. Tack för att ni vill vara med mig på denna spökletarjaktsmojäng. Jag törs inte göra det själv. Varför blev jag rädd för det där? Okej. Ingen fara. Ingen fara. Jag är erfaren spökletare. Vi ska gå in här, ska vi se. Det verkar som att... Vänta, här är det någon hiss av något slag. Den är inte i bruk. Vi öppnar alla... Frågan är om dörrarna stängs efteråt. Det verkar som att det var typ som celler. Eller som, ska man säga, som inte celler, men sjukhusrum. Men det kan till och med vara så att det var ett mentalsjukhus. Ser det ut som i alla fall. Jag vet faktiskt inte riktigt. Men det känns som att vi har kollat alla dörrar här nu.
Eller? För jag tänker de andra börjar röra på sig, så vi gör också det. Så vi går vidare. Dock är det lite konstigt att kamerorna står uppställda så här. Det var ju de vi kunde titta i. Men ja, jag vet inte riktigt varför egentligen. Varför står det kameror uppställda för? Där var den kameran som vi precis gick förbi. Okej. Ja, mycket märkligt här nu. Mycket märkligt. Vi tar och går vidare. Det verkar som att personerna har gått hitåt. Vi ska gå in här och titta också. Alltså den här byggnaden är faktiskt enorm. Va? Det är något spår här av något slag. Här kan vi inte göra något. Det verkar som att spåren har gått hitåt och sen försvunnit. Okej. Ingenting här inne på toaletten. Antar jag. Vi tar den där istället, den lättare. Det verkar inte så. Vänta. Okej. Okej, nej, ingenting här. Vi går vidare. Alltså det är lite läskigt där, hörni. Jag måste faktiskt hålla med. Tycker ni också det är läskigt, så skriv ett gärna kommentar i kommentarsfältet. Eller är ni erfarna spökletare så ni blir inte rädda för någonting? Så kan det ju också vara faktiskt. Okej, jag vet inte riktigt nu. Jag känner att jag går lite i cirklar här också. Vad är det där? Vad är det där som låter? Vad är det som låter? Okej, dörren är låst. Vi måste hitta en nyckel för att öppna den. Okej. Det är det vi behöver göra. Vi skulle kanske behövt gått in i varje cell, i varje rum här för att kunna utforska så att det inte ligger en nyckel någonstans. Vi behöver alltså leta på en nyckel här, hörni. Och har ni sett en nyckel så kommentera jättegärna i kommentarsfältet och hjälp mig hitta den här rackars nyckeln. För jag känner att jag vill gärna ta mig ut härifrån. Jag har läst på spökletandet nu. Jag känner att jag har hittat det jag... Jag har hittat de spökena jag har velat sett, det vill säga noll. Alex här har faktiskt hittat en nyckel. Snyggt! Vi går som ett tåg allihopa. Bara följer med. Okej, vart är vi nu? Vi är i någon form av... vi kommer in i hissen igen då. Okej, så man kunde bara starta hissen inifrån. Vänta, jag tar min ficklampa. Kan jag lysa med den? Nej, det kan jag inte. Vi tar våran lantern. Vi åker alltså upp nu flera våningar här, hörni. Nej! Det är flera våningar på det här huset. Okej, vi har i alla fall klarat en nivå, vilket känns... Det känns bra, för det är ju första gången jag är ute. Vänta. Släpp loss mig. Vad är det med de här lådorna? Jesus Christ. Det här är helt galet. All right. Vi gör så här, hörni. Vi går hitåt. Hittat spöke! Ser det? Vänta! Han gick in hit! Vi har alltså officiellt hittat ett spöke nu. Nej! Vet ni vad, hörni? Vi gör som så att vi tar och avrundar videon där. Men vill ni att jag ska fortsätta jaga spöken och fortsätta med det här spelet, så kommentera det i en kommentar i kommentarsfältet. Och glöm inte att trycka en tumme upp på videon om ni vill se en part 2. Ha det bra nu, så syns vi nästa gång. Hej då! Thank you.